Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom mer om förändringsfaktor. Jag har gått igenom olika situationer där du kan använda antingen förändringsfaktor eller den andra sätt att lösa en uppgift. Men det finns som sagt tillfällen där det finns en, det bästa att använda är att använda förändringsfaktor. Till exempel, jag ska ge den här bara, till exempel en cykel då, till exempel vi pratar om en cykel så, som kostade kanske 6500 kronor från början, då ser jag här. Och sen när det var höst och vinter, det är inte så många som köper cykel. Vad gör de då? Då sänker de med rea. Sänker de den här med 30% säger vi. Och sen när det är vår och sommar och det är många som vill köpa igen, så höjer de det med höjs med 30% igen. Okej. Höjs med 30%. Okej. Då hur mycket pengar, hur mycket får jag betala för den här cykeln nu? Det är den som är frågan nu. Hur mycket kostar det nu? Det är den som är frågan. Okej. Om du gör det på det sättet som du brukade göra, så gör du det så här. 6500 multiplicera med 0,3 eller 30 genom 100. Det går också okej. 100. Så har du den där två nollor. Så 65 gånger 3 är ju 195, så 1950 den här. Och sen är det du ska ta bort den 6500 från den. Du ska ta bort 1950 från 6500. Så 6500 så tar vi med 1950. Så får du betala då när det var höst. Men du sa att nej, jag vill inte köpa nu. Jag vill köpa sen. Och du väntade och väntade. Så höjs de det med 30%. Så nu ska du titta på 4550. Multiplicerar med 3000. Så har du den och den. Så vi har 455 multiplicerar med 3. Så får du 1365. Som du ska betala extra. Så har du 4450 addera med 1365 addera med 4450. Så 5915 kronor ska du betala för den där cykel som kostade 6500 från början. Därför att du vill inte köpa i höstas. Och det är nästan, ja, det är mer än 1000 som är skillnad på den. 1365 skillnaden. Okej, det är jättemycket du har gjort här. Men om jag skulle göra den här med förändringsfaktor, så ser det ut så här. 6500 multiplicera med, jag vet att det är 3,30, 0,7. Alltså det är bara 70% kvar. Multiplicera med, höjst med, det betyder att jag har 30% mer. Alltså 1,3. Vill du skriva här det okej också. Här har du 100 minus 30. Så har du 70. Och det är 0,7. Här är det 100 plus 30. Är lika med 130. Eller 1,3. Vill du skriva det okej också. Sen bara multiplicera den. 6500 multiplicera med 0,7, multiplicera med 1,3. Och det är 5
915 kronor. Och jag tycker att den här är mycket, mycket enklare än att göra den här. Okej. Jag kan kanske kan ta lite till. Till exempel affärerna, oftast har de sådana här rea på rea. 50% på rea. Så till exempel en vara då kostade 500 kronor, 560 kronor. Och sen säger de att det är 50% nu. Då tar de 30% först. Sänks rea. 30% och sen rea igen. Halva reapriset säger jag. Har du sett den någon gång? Så du tänker, hur mycket kostar det nu? Och det är så lätt att göra det med genom att 560 multiplicera med, det är bara 70% kvar, alltså 0,70. Om du vill skriva 70 eller 0,7 också, okej, okay. Multiplicera med halva, det betyder att det är bara 50%. Så om du vill se hur mycket ska du betala, så 560 multiplicerar med 0,7 multiplicerar 0,5. Så är det bara 196 kronor du ska betala. Halva reapriset. Vill du se på riktigt så har du 560 multiplicerar med 0,7 så har jag 392. 0,3 menar jag. 560 multiplicerar med 0,3 så 168. Okej. Så 560 multiplicerar med 0,30 så får du 168. Så är det 560 minus 168. 560 minus 168 så får du 392. Kronor. Och sen 392 multiplicerar med 50%, 0,5, så får du 196. Så har du 392, så tar du med 196, så får du 196. Det är krångligt med den här, tycker jag i alla fall, men om du tycker fortfarande att det är inte krångligt så får du väl använda den. Men jag tycker att du ska lära dig också förändringsfaktor. Och det finns många uppgifter i boken. Det finns också exempel om cykel, det är annat exempel. Men det finns också många frågor i boken som du kan titta. Så du kan titta på, vad heter det nu då? Sidan 118, 5068 till 5072. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!